Hej och välkomna till denna film som ska handla om proteiner. Proteiner är de mest mångsidiga makromolekyler som finns i levande system. De har avgörande betydelse i alla biologiska processer och har en rad mycket viktiga uppgifter. Exempel på proteiners viktiga uppgifter är exempelvis att de fungerar som katalysatorer. Våra enzymer är ju proteiner som möjliggör många av kroppens viktiga reaktioner. Ett annat exempel, en annan uppgift som våra proteiner har, är att de fungerar som transportörer. Proteinerna finns i våra cellmembran och ser till att ämnen kan ta sig in och ut ur cellen. Men de finns även i blodet för att se till att våra ämnen kommer till rätt ställen. Ett tredje exempel är att de fungerar som byggstenar. Och bygger upp våra hår, hud, naglar, brosk och så vidare och så vidare. Ett fjärde exempel är att de har en uppgift att styra kontrollen. Och med det så menar jag till exempel att många eller vissa proteiner är hormoner. Eller kan fungera som hormoner och också receptorer. Och hur de som då ser till att kontrollera så att saker går rätt till i kroppen. Detta var bara 4 exempel på vilka uppgifter proteiner har i kropp. Men de har faktiskt många, många fler viktiga uppgifter än det här. Dessa alltså bara 4 exempel. Om vi nu börjar titta på våra proteiner. Proteinerna är så kallade polypeptider. Täcka för det till att börja med. Och ett normalt protein består av 100-500 aminosyror. Det är ordningsföljden och antalet aminosyror som då kan säga vilket protein är. Och det är också det som skiljer våra olika proteiner åt. När en eller när två eller flera aminosyror länkas samman så kallar man detta för en peptidbindning. Och det här är en kondensationsreaktion. Här har vi då till exempel, jag har ritat upp strukturformeln för aminosyra 1, som det vi har här. Som reagerar med aminosyra 2. De här kommer gå ihop och bilda dipeptider. Men också faktiskt, eftersom det är en kondensationsreaktion, vatten. Jag så för att den är icke-balanserad. Så alltså, en aminosyra reagerar med en annan aminosyra. Det bildar så kallad en dipeptid. D för 2. Hade det varit 3 stycken aminosyror som har reagerat med varandra, då hade man kallat det för en tripeptid. Är det väldigt många som reagerar med varandra, så kallar man det för en polypeptid. I den här dipeptiden, där vi har 2 stycken som har reagerat och bildat en ny konstellation, så skiljer man på N-terminalen och C-terminalen. Den här änden ni ser här är det vi kallar för N-terminalen. N-terminal. Och det är för att vi har vårt kväve här, som det är därför man kallar det. Och den här sidan här kallas för C-terminalen. Och detta gör man då för att skilja vilken del som är var, helt enkelt. Den här alltså bestod av 2 stycken aminosyror och blir därför då en dipeptid. Vi går nu tillbaka till det jag har nört lite på här nu, nämligen begreppet aminosyror. Aminosyror är proteinets byggstenar. Det finns 20 olika aminosyror. Som exempel har vi alanin, valin och cystein. Jag kommer rita upp strukturformen för alanin och valin här nedanför. Det som är gemensamt för våra aminosyror är att de består av en aminogrupp, en karboxylgrupp. Vi har dem som en sidokedja. Och egenskapen hos den här sidokedjan
är det som förklarar vilka proteiner har och vilka funktioner proteinet uppvisar. Vi börjar med alanin. Jag ska rita nu valin så att vi kan jämföra de här två åt. Som vi ser här, den här delen där och här är gemensam för de båda. Det som skiljer är det som pekar neråt här på den här sidokedjan. Och det är också det som gör att det är en annan aminosyra här än här. Sidokedjan de skiljer åt. Som jag sa innan så är det alltså aminosyran som är proteinets byggstenar. Färdigbildade proteiner bildas enligt en viss strukturnivå, kallar man det. Och dessa måste alltid följas efter varandra. 1953 så fick man stort genombrott när man lyckades framställa aminosyrasekvensen ur peptidhormonet insulin. Idag känner vi faktiskt till sekvensen för mer än 200 000 olika proteiner. Det är väldigt viktigt att veta en del om proteinet och proteinets struktur. Och jag kommer nu gå igenom olika nivåerna. Vi kommer börja med den primära strukturen. Som jag sa innan, proteinerna är uppbyggda av aminosyror. Varje protein har en unik och speciell sekvens av aminosyrorna. Det är alltså vilka aminosyror vi har och i vilken ordning de sitter så bestämmer vilket protein vi har. Den här sekvensen, alltså ordningen av aminosyror, är det vi kallar för proteinets primära struktur eller primärstrukturen. Det är viktigt att veta eller känna till proteinets primärstruktur ur flera anledningar. Jag kommer här att ange två starka skäl. För det första är det viktigt för att förstå, för att veta hur proteinet fungerar. För det andra så är det också viktigt för att kunna förutsäga proteinets struktur. För det är inte bara sekvensen som är viktig för hur ett protein ska fungera, utan också dess tredimensionella struktur. Alltså, vi har två anledningar, två starka skäl till att känna till den primärstrukturen för en protein. Är för det första för att förstå hur protein fungerar, men också för att förstå och förutsäga strukturen. Som i sin tur då gör att man kan förklara proteinets funktion. Nästa strukturnivå för proteiner är den sekundära strukturen. Här får vi reda på hur polypeptidkedjan kommer väckas. Väckningen är regelbunden och kan anta några olika kända strukturer. Här är några exempel som jag kommer ge nu på väckningsstrukturen. Det första är en så kallad alfahelix. En alfahelix är en spiralvriden struktur. Om man tänker att man har spiral så är det, går den så. Och den är högervriden. Högervriden spiral. Och det har alltså att göra med vilka aminosyror har, om det kommer anta den här strukturen. En annan känd struktur man kan se när man tittar på våra proteiner är så kallade beta-sheet. Som består av två eller flera polypeptidkedjor som ligger plant, nästan som lager på lager. Sheet kan man nästan tänka som lakan då, att det ligger massa lakan på varandra. Tredje strukturen. Sekundära strukturen som jag kommer ge som exempel är så kallade beta-turns. Kan se ut som en böj ungefär och hamnar faktiskt oftast på proteinets yta.
Och då kan de här möjliggöra interaktion mellan proteinet och andra molekyler. Så den här strukturen är också väldigt viktig just när det gäller kommunikationen med andra. Nästa struktur är den tertiära strukturen. I den tertiära strukturnivån binds de sekundära strukturerna ihop via bindning mellan aminosyrornas sidokedjor. Vid bindningen frigörs energi som är fördelaktigt för proteinstrukturen, då systemet i sig då kommer inneha en lägre energinivå för varje bindningsskapande. Så att den tertiära strukturen är mer att man binder ihop de här sekundära strukturerna som i sin tur är uppbyggda av de primära strukturerna. Sista strukturnivån är den kvartära strukturen. Och här så binds två eller flera proteinkedjor eller proteinstrukturer ihop med varandra. Det är alltså en hopsättning av mer än en proteinmolekyl. Det var alltså de fyra strukturnivåerna för att bygga ihop ett protein. Jag har nu tagit dig på en resa från hur de enklaste atomerna byggs ihop till proteinmolekyler. Men också de här då byggs upp i strukturnivå som ansvarar för många av de här viktiga processerna som sker i kroppen. Det var allt för nu. Tack för att du tittade.